Det blir som månader här med Pierre Hedberg som precis kom tillbaka med den största återhämtningssegern jag någonsin sett. Pierre, hur känner du för din vinst? Det känns underbart. Det är allt jag har drömt om sedan jag började. Och särskilt för att göra det i min hemmastad med en underbar publik och de bästa coacherna i hela världen. Så känns det helt underbart. Det var verkligen starkt motstånd de kastade upp dig med. Allstar är en väldigt gedigen klubb i Stockholm. Så hur känns det att verkligen, verkligen ta hem det för Göteborg? Som jag sa, det känns helt underbart. Och, jag har ett så jävla bra ord för det här. Det känns jättebra. Jag firade med mina vänner och självklart berättade för min familj. Jag vill tacka framförallt mina coacher. De tror på mig med alla lägen och brorsan och kompisarna som kom. Det känns skitbra. Vad gick igenom huvudet på dig i första ronden där det såg ut som du skakades lite? Komma tillbaka upp, ge tillbaks. Fortsätta hela tiden. Det var det enda som skrek i mitt huvud. Fortsätt, fortsätt. Du är bättre än så här, inte upp. Okej. Jag kan ju säga personligen att fansen verkade väldigt, väldigt uppspelt över din vinst. Är det här kanske karriärens finaste match? Det här är absolut toppen av karriären just nu. Självklart sitter jag högre och jag kommer förbättras. Okay. Hur ser framtiden ut om du bara skulle spontan gissa? Ljus. Ljus, vad ska jag säga. Jag kommer fortsätta satsa. Och med den hjälp jag får så kommer jag komma långt. Ser vi fram emot. Vi ser fram emot det. Tack så mycket.